Efter att ha tagit studenten åkte Carolina Chatibnia till New York för att försöka göra karriär som artist. 3 månader senare återvände hon till Sverige som Jasmine Cara. Och sedan dess har hon släppt sin första skiva, gett ut en självbiografi och uppträtt i bland annat Allsång på Skansen. Idag är hon tillbaka i sin hemstad Örebro för att föreläsa för högstadie- och gymnasieelever. Välkommen hit! Tack så mycket! Hur tyckte du att föreläsningen kändes? Jag tycker det kändes väldigt bra. Jag var så otroligt nervös innan eftersom att det var första föreläsningen då. Men det kändes som att jag fick bra respons faktiskt. Det var jättekul. Ja, för du har 2 föreläsningar idag och den ena är avklarad nu. Mm. Din föreläsning, den handlar ju lite om att vända motgång till framgång och hur man ska göra för att våga satsa på sina drömmar. Och så pratar du också om en jobbig period i ditt liv som du också har skrivit om i din bok. Kan du berätta lite om vad det är för någonting? Ja, jag berättade ju då lite om när jag var 13 då och träffade min första pojkvän. Min första kärlek, och det började ju som en dröm, men efter ett tag så blev allting som ett helvete egentligen. Och hur det sakta bröt ner mig inombords som person, och till slut så kände jag att jag inte ville leva längre. Så jag ville ta livet av mig och försökte ta livet av mig, men hamnade istället på intensiven och sen till psyket. Och därifrån så, ja, och där hände ju något magiskt. Då när min kontaktperson kom in med gitarr till mig. Och det är egentligen, jag berättar egentligen om hela min väg från den tiden tills idag. Från att må så dåligt till att ha gått till, ja, den bästa tiden i mitt liv skulle jag vilja säga. Och jag ger lite tips på hur man kan ta sig fram. Och ja, det är lite det jag berättar om. Mm. Varför ville du ge ut den boken? För den kom ut i augusti 2010, eller hur? Precis. Först och främst så tänkte jag inte släppa den, utan det var mest för min egen skull. Att kunna få bearbeta den här händelsen då. Men sen så bestämde jag mig att släppa den, som att jag tänkte, hjälper den här boken en person, så känns det som att det är värt allting för mig. Att det är värt att ta den här risken då, som finns när man släpper boken. Men ja, så jag är jätteglad att jag släppte boken faktiskt. Men du har skrivit den helt själv, eller har du haft hjälp av någon författare eller så? Ja, nej, jag har skrivit den själv, och det märks kanske också lite, för att det är lite stavfel här och där. Men ja, det har jag gjort. Okej. Men hur mycket åker du runt och föreläser så här som du gör idag nu då? Det här är faktiskt första föreläsningen, och jag har inga planer på något fler, men man vet aldrig. Får se hur det går. Mm. Varför tycker du att det känns viktigt att berätta om din bok och det som du berättade om på föreläsningen här? Jag tror att, alltså, för det viktigaste för mig med den här föreläsningen är att jag vill försöka inspirera folk och sen få folk att öppna ögonen. Se vad som händer omkring dem och förstå att de här utsatta personerna kan lika gärna vara din granne, det kan vara din dotter liksom, det kan vara vem som helst. Och det är viktigt att folk förstår hur nära det faktiskt är. Och jag vill också att folk ska förstå att det spelar ingen roll vad man har för tidigare förutsättningar. Att, alltså, det spelar ingen roll om dina föräldrar har kontakter eller liksom, du kan alltid fortsätta formas som människa, och alla kan ha precis lika stor chans att lyckas. Och den enda frågan är vilka som vågar chansa på det. Mm. Och du har ju verkligen vågat chansa i alla fall. Och du berättar också om hur du åkte till New York efter studenten för att satsa på att bli artist och få skivkontrakt. Hur gick det med skivkontraktet där borta? Ja, jag fick ju först ett skivkontrakt med New Day Music Group, som de hette. På 27 sidor på jättesvår engelska. Men det var ju inte så bra, så jag tackade nej faktiskt, eftersom att de ville signa mellan 6-7 album och inte inom en viss tidsperiod. Men jag är väldigt glad att jag tackade nej till det faktiskt, för på senare håll så har jag, alltså, det är ofta som man säger att många tyckte jag var helt galen för att jag tackade nej till det där. För att de tänkte, det här är din största chans, det är det här du har kämpat för. Men i alla fall, oavsett, den här perioden var otroligt viktig för mig. Det här kämpandet har varit det absolut viktigaste i min karriär. Men sen, då fick du ändå skivkontrakt i Sverige när du var tillbaka. Eller hur? Hur gick det till?
Ja, precis. Jag hade suttit som en låtskrivare på Cosmos då. Cosmos Studios, det är ganska många som har spelat in där. Lady Gaga har spelat in där och ABBA och ja, massa olika. Där satt jag i alla fall som låtskrivare. Och i 2 års tid så tjatade jag på den här skivbolagschefen då att kom igen, signa där vi har det som krävs. Och då höll vi på med popmusik. Men det var inte förrän 2 år senare när jag av en ren slump fick uppträda för Beyoncé och Jay-Z då. Som han hörde av sig och sa, jag såg att du hade uppträtt för Beyoncé och Jay-Z. Så när du kommer hem så spelar vi in en skiva. Så egentligen är det ganska komiskt att det sen blev till på det sättet. Genom kontakter eller om man ska säga. Men jag vill ändå säga att det är faktiskt otroligt viktigt att gå den här hårda vägen tror jag. För att det är det som sen gör att du håller dig kvar och blir så mycket starkare. Mm. Och när Beyoncé och Jay-Z, det var alltså när du spelade i New York på en klubb, eller hur? Och de satt i publiken. Visst var det så? Ja, precis. Det stämmer. Och då släppte du din första skiva i augusti också. Visst är det den första? Ja, precis. Ja, jag släppte den i slutet av juli och boken då i mitten av augusti. Mm. Men är det är dina egna låtar på skivan, eller? Nej, faktiskt inte. Den första skivan är coverlåtar. Men andra albumet är mitt egna och då är det helt eget skrivet. Men du har släppt ett andra album också? Ja, det kommer snart. Okej, när kommer det då, vet du? Jag är inte riktigt säker än faktiskt. Vi har några låtar till att pricka in, men vi har ju de flesta klara inför nästa album. Vad spännande. Mm. Jag tänkte också på din föreläsning och din bok beskriver ju en ganska deppig, eller den är deppig, en deppig tid och jobbig period i ditt liv. Men din musik är väldigt glad och sådär. Hur ser du på det? Ja, alltså grejen är att den här boken är inte bara deppig heller, utan den visar liksom hur jag gick från det här deppiga till det glada då. Och just i min musik så känner jag att eftersom att musik har den effekten på mig, att det är som terapi. Och då behöver jag alltså inte, alltså oavsett hur dåligt jag mår, alltså när jag mår dåligt och får sjunga musik så mår jag så mycket bättre. Så det är ju som ett hjälpmedel för mig och det är just därför tror jag det blir den här. Men hur kom du upp igen efter att ha varit där längst nere på botten? Det som hjälpte mig mest av allt var ju faktiskt musiken. Även om det inte, alltså jag menar, så fort jag hade musiken, det gav mig en liten glimt av hopp. Och det här hoppet gjorde ju att jag för det första kunde laga min trasiga själ. Och sen efter det så fick jag ju hjälp genom musiken att bygga upp mitt självförtroende. Och sen så efter det så började ju modet komma då. Jag tänkte också på, hur känns det på din föreläsning när du pratar om någonting som har varit riktigt jobbigt? Där du säger, alltså du blottar ju mycket av dig själv när du till och med säger att jag bestämde mig för att ta mitt liv. Hur känns det att prata om något sånt? Någonting, en sån period i ditt liv där du faktiskt har mått så dåligt. Hur känns det att berätta om det för massa människor? Det känns bra för att jag tror att många kanske kan känna igen sig i det. Särskilt då folk i den här åldern som det kanske inte är så långt ifrån. Och sen så hoppas jag väl att, jag menar att folk som kanske mår så nu tar till sig det jag säger och kanske ser en väg ut från det hela. Hur känns det att komma tillbaka till Örebro då, där du faktiskt växte upp och där allt det här hände? Känner du att du liksom är rädd för att träffa på din gamla pojkvän om du är ute på stan, eller hur känns det att vara tillbaka? Nej, det känns helt underbart faktiskt att vara tillbaka. Och jag känner verkligen att ja, men jag är jättelycklig. För Stockholm är ju bra för att det finns bra med jobb liksom och sådär. Men Örebro är ändå alltid så speciellt för, med tanke på att jag har mina bästa vänner här och familjen och ja, men det, jo, jag tycker om Örebro väldigt mycket. Den har format mig som person, den här stan. Men du är inte rädd för att stöta på honom om han ens finns kvar här, eller? Nej, det är jag inte. Utan jag säger bara till familjen, låsa dörren om det skulle. Ja, men jag är inte så rädd för det faktiskt. För jag tror att det skulle ha hänt redan. Mm. Hur ser du idag på förhållanden och så? Känner du att du, eller har du något förhållande just nu? Nej, det har jag inte. Men jag känner att jag är inte rädd för att gå in i förhållande. Men jag känner ändå att det passar inte in på min livsstil just nu. Så just nu har jag faktiskt valt bort det. Mm. Nu tyckte du sa någonting på din föreläsning också om att du har en tredje bok på gång. Stämmer det? Ja, det stämmer.
Men du har skrivit två redan alltså? Ja, precis. Den andra handlar ju då om en kompisliv. Och det, hon har ju lite liknande, alltså inte samma historia, men hon har en väldigt inspirerande historia. Hon har också gått från botten, och mycket djupare botten, till ja, där hon är idag då, världens gladaste kvinna. Mm. Och jag tycker den är väldigt häftig. Så det, direkt när hon berättade om sitt liv så sa jag, shit, det här måste jag göra en bok om. Jag blev så fascinerad. Och tredje boken är ju då en fortsättning på den här. Så den kommer säkert ta flera år till att skriva klar. Men du har inte, har du börjat på den eller? Ja, ja, den är halvklar så. Okej, vad spännande. Ska vi se, vad har du på gång härnäst då, framöver? Nu håller jag på med andra albumet och sen den här tredje boken då. Och sen är vi ute och giggar ganska mycket nu också, bandet som vi har. Det är samma band som på skivan då. Och sen så håller jag på med ett filmmanus också kring andra boken. Så det är ganska mycket nu. Och sen, men framför allt så är det ju körslaget. Där Örebro är med, och jag hoppas ni röstar, för att det är en jättebra kör faktiskt. Men filmmanus, vill du göra en film av den boken eller är det någonting bestämt redan? Ja, det är ingenting bestämt, men jag har börjat på det liksom, och fila till den så att det blir ett filmmanus. För det första jag tänkte var att jag vill göra en film om den, men så måste man ju skriva det såklart också, då blir det en bok. Och det var om andra boken, ja, om din kompis, alltså hennes liv? Ja, precis. Okej, vad kul. Hur känns det när du står på scenen? För du spelade faktiskt några låtar för oss också. Hur känns det när du står där inför alla? Du ser ju stensäker ut på scenen. Jaså. Jag kan säga att jag var ordentligt nervös med just för föreläsningen. Men när det gäller att sjunga, då är det inte samma sak. Då är det bara, fan vad kul, nu kör vi, det här är livet. Men att prata inför folk, det kan jag säga att det är ganska läskigt tycker jag. Men eftersom att jag föreläser om att våga, så skulle det ju vara jättedumt om inte jag vågade själv. Så jag kände ändå att jag ville utmana mig själv och testa. Men det var jättekul. Är det något du vill fortsätta med mera också, eller? Jag vet inte faktiskt. Vi får se. Vi får se hur det känns. Kanske, man vet aldrig. Ja, tänkte bara avsluta med att höra om du har något speciellt som du vill säga till ungdomar som inte var här idag och kunde höra din föreläsning. Ja, våga. Det är faktiskt det ordet jag håller starkt på. Att våga bryta mönster, våga ta chanser och våga vara er själva. Och våga fråga och fråga om hjälp. Man kommer ganska långt på att våga och testa. Tack så mycket och lycka till vidare. Tack själv.